Första träningen inför en hockeyallsvensk säsong har du just nu hållit med din trupp. Berätta lite grann hur känslan är just nu. Ja, alltså, första träningen är väl inget speciellt att säga om det, det är som det är. Man glömmer nästan alltid bort vart ifrån allt börjar. Så det blir, men det blir så varje gång, det kommer man ihåg sen. När man märker det efter 7 minuter tänker man, oj! Det var inte så många passningar som var bra, men sen kommer man ihåg att just det, den här tanken har man varenda år. Så nej, men det går inte att dra för mycket växlar av det. Jag tyckte det viktigaste var att sätta de här viktiga sakerna. Vi tävlar bra direkt och det blev lite kamp och sådär. Så det var ändå positivt. Var det lite Bambi på hal is, tycker du? Ja, alltså, kanske inte så illa. Det är absolut inte. Men det var mycket vilja och mycket inställning. Så det var bra att se. Klubben har ju då fått lägga om lite strategi inför den här hockeysäsongen som ska börja. Från att vara ett hockeyettanlag till att, hoppsan, nu spelar vi hockeyallsvenskan. Hur har du tacklat det? Det bara positivt egentligen. Jag menar, alltså nummer ett, det är fortfarande hockey vi ska spela. Vi ska inte byta sport eller någonting, utan vi ska ut och vi ska spela vårt spel och göra våran grej. Och vi vet att det är inte motståndet som bestämmer hur matcherna slutar så länge vi gör våran grej. Så det är inget speciellt där, men såklart det är annorlunda att vara lite mer, vad ska man säga, ja, men sitta övers på kortleken eller se som underdog. Såklart det är mentalt en skillnad, så vi i gruppen kommer göra något jävligt bra av. Men bara positiva känslor och kul. Det är ju, man vill alltid, det här är ju, vi fick ju den här platsen för att vi vann allt vi kunde vinna förra året och jag tycker vi förtjänar det, och det är därför många av killarna i truppen hade oavsett varit kvar från förra året. Alltså, även om vi hade vetat det här i april, då hade vi oavsett haft ungefär liknande upplägg med spelare, för att vi tror på de killarna som är här och det har vi gjort hela tiden. Vi tyckte det var en ynnest att de ville spela för oss även i Hockeyettan. Men så vi tror på dem stenhårt och det är ungefär så här hade det sett ut ändå. Det spelar ingen roll att vi fick veta 100% i augusti. Det hade sett liknande ut. När coronapandemin avbröt hela hockeysäsongen förra säsongen, eller förra året, eller den som har varit, så är det bara ni i Väsby och Frölunda i SHL som har lyft en pokal, som har vunnit någonting. Det är lite stolt, eller? Ja, jo, vi var enda laget som vann en inhemsk titel. Så är det ju, det är kul. Jag menar, jag tycker det är kul att vinna saker. Men hur har det när det blev precis abrupt bara avslutat, inget lag flyttas upp eller ner, hur gick tankarna då? Det var ju såklart tungt. Jag menar, först och främst, såklart det var tungt bara för, alltså man tänkte på mycket andra saker utanför hockeyn också, med samhället, människors hälsa. Och jag menar, det var människor som dog, så det var, jag fortfarande är väl det idag också. Jag menar, inte så många i Sverige, men globalt sett, att såklart man förstod den stora bilden att jag, min vilja här i hockeyn, att det var inte det som var prio nummer ett då, utan men sen såklart man ändå kände att det var tungt för oss hockeymässigt såklart. Vi är ju helt övertygade om att vi hade ju gått ut, spelat en kvalserie och varit där högst bland lagen där också, för att den säsongen, det spelade ingen roll. Vad vi än ställde upp i så vann vi det. Vi hade gjort det ändå. Vi hade ändå stått här, du och jag. Så det var oerhört tråkigt, men om man bara fokuserar på det hockeymässiga och håller den stora bilden utanför, så du och jag hade stått här ändå. Så det är väl som det blev, men nu är vi här. Hur har coronan påverkat dig? Nej, men man försöker vara god medborgare och lyssna på Folkhälsomyndigheten och göra på det sättet för att det känns rätt. Så det är väl som för många andra, det har varit mer, dels ingen semester utomlands, mer att hålla avstånd bland folk, mindre ute i sociala sammanhang och hela den där biten. Och sen när det har lättats upp lite grann, så ja, vi tog en semester i Dalarna istället när vi fick åka bil i mer än 2 timmar och hela den där biten. Men nu är man väl ganska van, men såklart det ska bli skönt om vi
någon gång kan komma tillbaka till helt normala, men det, de som vet bättre, de ger rekommendationerna, de följer vi. Det är så det är. Det. Har det påverkat dig någonting rent tränarrollsmässigt att du har fått ändra lite saker och ting i ditt tränarledarskap? Absolut, på det sättet att försäsongen körde vi helt på distans. Vi kände inte det var läge att alla skulle samlas i grupp och köra tillsammans i vårt lilla gym, utan det var helt på distans. Men vi försökte använda moderna verktyg i form av kommunikation och ha bra uppföljning genom olika appar och hela den där biten istället. Och tyckte ändå vi mätte, alla gjorde tester varannan vecka och vi såg att det funkade och det var bra. Så. Och sen är det såklart, nu har vi ett protokoll att förhålla oss till nu när vi får köra igång verksamheten. Så såklart det påverkar, men det är ju ingenting att gnälla över, det är bara, det ska vi sköta. Jag menar, vi vill egentligen vara bäst på allting vi gör och då vill vi vara bäst på att sköta det här protokollet också. Så det. Och så för ett par veckor sedan så fick ni lägga om lite strategin, tänka lite nytt och försöka få in rutin i laget också när det gäller hockeyallsvensk nivå. Vad har du att säga om ditt lag som du ska mantra för just nu? Jo, men jag gillar det. Det är på först och främst alla nyförvärven. Vi hade en ganska tydlig plan. Vi hade möten där precis när vi kände att det började bli aktuellt för ungefär en månad sedan, att nu ser det jäkligt ljust ut, nu måste vi börja arbeta för det. Då satte vi en tydlig plan, vad är det för profiler vi vill ha in, alltså egenskaper i spelare, egenskaper som människor, vad behöver vi. Vi har träffat de profilerna jäkligt väl, så det är positivt. Och sen, som jag var redan inne på innan, när det gäller grabbarna som är kvar från förra året, att det hade de varit ändå, det för att vi tror starkt på dem. Varenda individ har sina anledningar till varför det är just han som är här. Och jag tycker det ser positivt ut. Jag är nöjd på det sättet, absolut. Kalendern har väl fått planeras om lite grann med lite försäsongsmatcher och sånt kanske. Från just hockeyallsvensk nivå som ni måste träna emot. Vad har du att säga om det? Tyckte vi gjorde jäkligt bra. För nu har vi 5 matcher mot lag i rätt liga och 3 mot lag i fel liga. Men det tycker jag är bra. Det, med tanke på att vi hade satt att vi börjar med 7 matcher mot fel liga och 1 mot rätt, så som det var originalplanen, så har vi lyckats väl där. Det är jättekred till Tom som har roddat ihop det. Att, där är jag ändå sett i förutsättningar nöjd. Så det är bra. De som nu kommer titta på Väsby, om man inte får ta sig till den här arenan, eran hemmaplan, som får titta på webben, vad får vi se av Väsby då? Ja, det är, vi ska spela vårt spel. Jag menar, vårt spel är som det. Det är liksom, vi drar på oss de blå overallerna och så har vi champagneglasen i händerna. Det är lite så vi spelar och det är det vi kommer fortsätta göra. Hockeyallsvenskan som motto är väl Sveriges mest underhållande liga och jag menar, vi ska bidra till det. Absolut.